personligt straff. Pucken är lyft mot Sten. Returen tas loss och då är det 1-3. John Norman. Skellefteå reducerar ett som hemmapubliken nog kan tycka helt nödvändigt reduceringsmål från arbetsmyran John Norman. Ja, ett jätteviktigt mål. Fredrik Lindgren skickar in pucken och titta, han gör det jättebra. Han sliter sig loss från sin markering genom att åka upp i banan lite. Robert Rosén ligger inte rätt med klubban och vilket gör att Norman får den här ytan. Titta där hur han vrider om sig själv och skickar upp den otagbart bakom Stefan Sten i Växjömålet. Och Fredrik Lindgren får en passningspoäng och Skellefteå AIK har reducerat.